för kul i hans läppar just nu. Ja, när han dök i någon funktion. Brutalt mycket. Kom igen, Jasse! Vi vill påminna om att vi har lite försäljning utav lite energidrycker och läsk och liknande. Även Rapid Fairness tröjor nere i hörnet. Hörnet för ingången. Och vi kör match nummer 36 på matta nummer 2. Den går mellan i blå ringhörna, eller hörna i alla fall. Ralf Karneborn från Nacka Dojo, Team Dynamics. Och i röd hörna har vi Claes Bevelöv från Stockholm Shoot. Du bestämmer.
Jens, bra! Bra då! Jens, bra! Handen, handen! Thank you.